Jag ska teckna ett uttryck för 30% av x och procent det betyder 100 delar Så 30% jag kan skriva det här, 30 är det samma som 0,3. Så 30%, 30 delar, det är 0,3 av x. Så då tar jag 0,3 och så multiplicerar jag det med x. Där har jag uttrycket då.